across both teams, Ichu and RSU. This is the IFF Champions Cup 2012. And we have Ichu in pink dresses and RSU in white dresses.
Thank you.
Till landets idrottsklubbar. Nu finns det att ingen.
vara där på en bit. Men det blir thank you.
Thank you.
Thank you.
Vi måste lägga till två roller där bort nummer 24, Jenny Gustafsson. Och så ska jag alltså nummer 17 där kommer jag fjällstätt. Det är för nummer 12, 51. Utsyn kommer stå. 2-1-0 kommer stå på nummer 24. Sista på nummer 17. Time 12:51. Time 15:33.
spelar samma sida. Reducerar den här och ser till 3-1 som åker på Gravdagen i Gravdagen. Men han spelar sedan 22 i den här gamla. Vi tror att den 16 kan vi vara. RSU goal score, 3-1, goal score by number 18, assisted by number 22, tied 16-11. Thank you.
Iksu. Vi har 13 skott än en sur 3. Sen var det secondary. Chance five against one. Shots on goal, Iksu 13, RSU 3. Visst, jag följer stans skolan, men mitt hjärta, ja det kämpar för Kalmar Friskningsklubb. Ja, jag följer Svensson, men mitt hjärta kämpar för en till landets idrottsklubbar.
start the third period.
number 7, time 2:56. Put your hands up in the air. Commitment to the dead, they say, coming up.
score number 3, and system number 26, time 8:58.
spelar man en som går upp 20 år vidare i Eriksson. Och man ser sig också på med 92 i samma nyfiken. Och det två minuter över omgången av en tid. Så vi har ett svemekan för att bli. Han fått matchens publiksiffran. 322 personer, tack ska ni ha. This game attendance, we are 22 persons. Thank you. Den tredje perioden slutar 6-0, det slutar resultatet 11-1. Stoppen i den tredje perioden, XU 13, SU 2. Third period ends, 6 against 0, which leads us to the final result, 11 against 1. Shots on goal, XU 13, RSU 2.